Då tar vi oss an den andra arvsgruppen i arvsordningen. Precis som tidigare så håller vi till i andra kapitlet i ärvdabalk. Denna gången i andra paragrafen. Det är så oerhört logiskt det här att första gruppen finns i första paragrafen, andra gruppen finns i andra paragrafen. Den här börjar med någonting som är väldigt viktigt. Finns det inga bröstarvingar? Ja, det vill säga, finns det någon här uppe i första gruppen? Ja, då stannar allt arv där. Då går man inte vidare till andra gruppen. Men finns det ingen här uppe, ja, då går man vidare ner hit. Och då börjar det med att det är föräldrarna som tar hälften var av arvet. Föräldrarna finns i andra gruppen, första rummet, ser vi av detta. Är någon av föräldrarna död, delar arvlåtarens syskon den förälderns lott. Det vill säga, först föräldrar, sen syskon. Är ett syskon avlidet och istället har barn som lever, det vill säga syskonbarn i förhållande till den avlidna, så tar de sen då sin avlidna förälders del. Jag ska rita så att det blir så tydligt som möjligt, förhoppningsvis. Vi, som sagt var, andra kapitlet, andra paragrafen, andra arvsgruppen. Vi tar, denna gången ska vi rita lite uppåt, för här har vi i vårt släktträd först rakt uppstigande led ju. Så vi har en avliden som har en pappa och en mamma. Vi tänker oss återigen, precis som vi tänkte förra exemplet, att kvarlåtenskapen är 200 000. Mamma och pappa finns i grupp 2. Rum 1. Grupp 2, rum 1. Då ska vi fortsätta rita lite här. Och det här blir ju då ganska logiskt. De tar lika del, lika lott. Det vill säga 100 000 var. Hur var det då med syskon? Jo, då får vi ju gå vidare till rum 2. Då fortsätter vi mamma och pappas streck här lite grann. Och sen så tar vi att det istället då finns ett syskon. Vi kan tänka oss att det finns två syskon till och med. Så, syskon då till den avlidne som nu befinner sig på samma nivå här i mitt lite halvtaskiga släktträd. Vi tänker oss att mamma och pappa lever, ja, då är det inga konstigheter, då ärver mamma hälften och pappa hälften. Men om då till exempel pappa också är avliden, så då aktualiseras grupp 2. Ja, vi skriver det här uppe. Rum 2, där vi har då syskonen. Och då tar de lika lott, det vill säga de delar på pappans del i det här fallet, 50 000 var. Och sen kan vi faktiskt i det här exemplet också gå vidare till ytterligare en nivå. Vi tänker oss att, nu blev det fel färg, vi tänker oss att det här syskonet har två barn. Syskonbarn. Oj då. Ja, jag skriver kanske inte så vackert på iPaden, men det får bli som det blir. Jag hoppas att ni förstår i alla fall, det är det viktigaste. Och sen så tänker vi oss att det här syskonet då är avlidet också, redan när vår huvudperson, den här, dör. Och då aktualiseras helt enkelt det som är grupp 2. Rum 3, det vill säga syskonbarn i det här fallet.
Och då delar de på sin förälders del, det vill säga den avlidna syskons del. Och det blir då 25 000 utav kvarlåtenskapen. Och även här kan vi då lägga till begreppet i stadarätt. Som helt enkelt betyder att en senare arvsgrupp ärver istället för någon annan. Så i stadarätt. Om vi ska försöka få in så mycket som möjligt av bilden här på en gång. Så, vi repeterar lite snabbt. Första rummet i grupp 2. Andra rummet ärver genom i stadarätt sin avlidne förälders del. Det här är då syskon till den avlidne. Sen har vi grupp 2, fast rum 3 ärver genom i stadarätt sin avlidne förälders del, i det här fallet det avlidne syskonet till vår huvudperson. Och de ärver hela tiden med lika lott som ni ser här. Bra, hoppas att det blev begripligt.